Och då gästas vi nu av Fredrik Johansson som är forskare på FOI. Välkommen. Ja, fynd som man har hittat i gärningsmannens dator exempel. Vad är det man kan hitta när man letar i en dator? När man letar i en dator eller om man letar spår på sociala medier eller internet överlag så är det ganska vanligt vid den här typen av dåd att man kan hitta spår så som bilder som man kanske poserar med vapen. Det kan röra sig om explicita hot som man har postat i sociala medier. Det kan röra sig om politiska manifest som man har lagt ut på något forum. Så det kan röra sig om en rad olika spår. Men gemensamt är att i den här typen av attacker så är det ganska vanligt att man efterlämnar någon form av spår på sociala medier. Mm. Mer specifikt när det gäller den här utpekade gärningsmannen. Ringer varningsklockorna så att säga, och var, i vilka riktningar? I det här specifika fallet har jag inte hunnit kika så mycket på vad som har framkommit eller inte, men det lilla man har sett rapporterats om vad gäller Facebook-profiler, YouTube-profiler och sådär. Så det finns ju en hel del tecken på någon form av glorifiering av Nazi-Tyskland, någon form av indikationer på liksom, våldsbejakande extremism. Den typen av faktorer. Har vi resurser nog? Skulle vi liksom kunna skanna av internet för att upptäcka killar som har de här böjelserna? Att man inte kan göra det manuellt är ju helt uppenbart. Då. Vi gör en del forskning som visar på att man med hjälp av teknik kan ha möjlighet att göra den här typen av scanning eller övervakning eller så kallar det lite mer effektivt, lite mer snabbt, lite mer storskaligt. Men det föder ju en del etiska diskussioner, en del juridiska diskussioner. Ska man... Ja, är det möjligt ur integritetsskäl? Möjligt är det ju, men vi vill ju inte ha ett samhälle där vi övervakar allt som skrivs på sociala medier utan att ha ett skäl att först ha gått in och andra typer av spår som visar att den här gärningsmannen eller den här personen skulle vara intressant att titta närmare på. Men gör vi inte det? Alltså jag tänker att man programmerar tekniskt och man kan ha Hitler, man kan ha nazism och några positiva värdeord så skulle man kunna söka det. Sysslar vi inte med sånt? Rent tekniskt så är det givetvis möjligt. Rent tekniskt är det också svårt för även om man kan få den här typen av träffar så kommer vi med största sannolikhet få en hel del vad vi kallar för falsklarm då, att peka ut personer som det kan ju handla om att man stödjer en viss ideologi eller att man har ett intresse för vapen eller så där, utan att man faktiskt har någon intention att genomföra något sånt här då. Går det att dra några slutsatser eller erfarenheter från de mönster vad det gäller skolskjutningar i USA till exempel som vi har sett? Det man kan se då i befintlig forskning är ju att vid den här typen av attacker eller incidenter så är det som sagt väldigt vanligt att man lämnar efter sig spår och det kan vara då allt ifrån att man använder namn i sociala medier som kanske antyder att man har intresserad av tidigare skolskjutningar, exempelvis Columbine eller sådär. Men det kan ju som sagt röra sig om att man postar bilder eller videos där man poserar med vapen och den här typen av. Vad brukar hända ute på nätet efter en sån här händelse? Det man kan se i andra fall och även i det här fallet då är att det uppstår ju en hel del spekulationer i sociala medier. Man kan ju se att det skapas falska konton som kanske försöker ge sken av att man är gärningsmannen eller att man har haft kontakt med gärningsmannen, att man planerar nya dåd eller liknande. Men mycket ryktespridning, mycket spekulationer om varför händer det här, vem är gärningsmannen. Ett utredningsarbete som pågår just nu, vad fokuserar man på när det gäller just internet och de spår som finns där? Man kan väl misstänka att i första hand så tittar man i den här förmodade gärningsmannens dator. Vad finns det där? Vad har man surfat på för typ av sidor? Vad kan man logga in i
på sociala mediekonton och se vad som har skrivits med vinklingar till högerextrema forum eller så här. Har man varit aktiv på Stormfront eller liknande forum då? Mm. Tack så mycket för att du kom hit och upplyste oss. Och vi upprepar alltså att polisen konstaterar att knivdådet i Trollhättan rör sig om ett hatbrott.